Jodå. Nu går solen ner. Vad fint är det. På Kreta Retymnon. Och Henry står de och steker maten åt oss. Dit ska man gå äta snart. Titta, har de peran och de har mycket mer och den är bara lite stel. Jag ska gå och äta nu bara solen har gått ner. Titta vad fint. Ja. Ja, såna med hur har det då? Och en vit. Natt i natt, fin en lördagkväll det här nu. Puss och kram.